hej och välkomna allesammans till ett avsnitt av Absalom Reloaded här på Absalom-kanalen. Jag, Dennis, till Simon som filmar ännu en gång. Jag tycker fortfarande du borde ta och ändra på det. Och vad ska vi göra idag? Eller nu? Bygga, bygga, bygga. Hus. Ja. Ursäkta. Någon som fattar den där referensen häftiga personer som inte gör det. Ni kommer aldrig få veta vad vi menar. Ja. Så vad har vi tänkt att göra, Simon? Jag tänkte bygga en liten ett hus här. Till ägnat vad? Till Thamic Tinkerer. Nej, jag heter det vad det nu var. Tinkerer bara. Tinkerer's Construct. Mm. Ja, men det här, om vi behöver solpanel, så här ganska bra spot. För det är ju det är öppet på timmen här. Inga det modet behöver inga solpaneler. Ja, då står... Men vi kan... Här är reserverat för solpaneler. Jaha. Det är inget träd här. Nej. Eller så bygger vi ett hus här. Jag ska bygga ett hus här, ja. Jag måste göra en yxa i alla fall. Min är trasig. Gör det. Oj, hjärta. Ja, jag vet. Jag har hittat hjärta i... Ja, jag har varit med och minat. Hittat lite guld med lite mina diamanter. Ja. Ett hjärta någonstans också. Jag hittade en dungeon med ett hjärta i. Simon stack på guldjakt och sen tappade han bort guldet som när vi till slut hittar i furnacen. Ja, kolla här. Snygg dörr. Vänta. Mm. Wait for it. Så. Nej, kanske inte. Ja, det är stålvajerna. Nej, kanske inte. Nej, inte där. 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 Alltså, vi tyckte ju att den gamla dörren var lite... Ja. Enda dörren i spelet. Ja. Vänta. Så. Okej, så jag börjar väl bygga på... shit, det här kommer ta en stund. Jag ska bara göra min yxa. Så vad är det här modet du ska tillägna huset till? Man kan ju massa olika coola vapen med det. Vad har vi för använda de vapen? Slakta saker. Och vad för saker ska vi slakta? Sånt som inte vi vill att ska existera i den här världen. Ja, men min... Chal. Chavelis. Jag har en iron någonstans. Jag har inte en iron någonstans. Jag har smält en iron. Någonstans. 8 iron svält är nu som jag tycker vi väntar med att göra det så vi får en pulverizer. Ja, men jag vill ha behöver lite iron till. Ja. Ska jag göra en shovel åt dig? Jag håller på att göra en shovel åt mig. Jag gjorde precis en shovel åt mig. Ja, det gör jag, men jag vill också en shovel. Nej, ja, det bryr jag mig inte om. Oj. Jag tänkte att den här skulle gå ner lite i marken. Ja, titta. Ja, hål. Så, vackert väder idag. Ja, vad heter det? Om vi såg förra avsnitt så spelade vi inte på samma dag. Ja. Så därför tänker vi prata ännu mer om vinterlovet, eller sportlovet som brukar egentligen kallas. Mm. Så vad du tänkte göra, Simon? Jag har inte... kanske hitta på någonting där ute, spela lite biljard. Plugga, ja. Just det. Nej, jag hade sett mitt folk. Okej, och sen drar vi ner lite mer. Ännu mer? Ja. Det ska gå ner fem blocks. Alltså, två blocks till. Ja, man måste ha någon snygg entrance i så fall. Ja. Ska det vara så att det är flera våningar eller ska det vara högt i tak? Det ska inte ens vara något tak. Det ska bara vara som en ful liten grop. Ja. Exakt. Stone pickaxe. Har du hört med en stone pickaxe? Jag har järn. Tröck. Därför måste jag industrial craft hus också. Ja, det tycker jag. Ja, det kan jag göra. Gör det du ska bygga på den här. Ja, jag vet inte hur industrial craft funkar. Jag kommer inte ihåg hunger snart. Jag blir inte. Ja, eller hur? Kan du stå?
Alltså, alltså jag ser alltså för mycket nu för tiden. Alltså men gud alltså. Kan du ingenting eller? Nej. Jag tycker vi sover. Jag röstar på att sova jag med. Ja, det kommer en, för mig kommer en zombie med tomtehattduva. Ja, jag har ingen tomtehattduva med. Nej. Sa du att det var någon config? Ja, precis, en config. Jag försökte läsa den medan du pratade med mig. Men jag kunde inte koncentrera mig. Min röst är för distraherande. Ja. Men så att tryck in massa grejer in i den. Jag ser inte riktigt vad du föreställer just nu. Jag ser bara en grop. Det ska vara en grop. Det är för att jag inte har några. Jag har smält lite sten här, vet du. Okej. Okay. Stenen på mig. Ska vi försöka döda den här endermannen? Jag kan kolla i chatten. Nej, kanske inte borde döda den här endermannen. Nej, gör det du. Jag bygger här, ja. Jag vill smälta mer sten. Shit, en creeper efter mig, tror jag. Ja. Det är inte så kul. Nej. Det är ingen mat heller. Nej, jag gör mat. En rå kyckling. Ja, mat. Ja, men det är för att du är rik och jag fattar. Hej. Men hur ska det här industrial craft huset se ut? Du tycker att du får bestämma helt själv. Ja, för jag har ingen vision framför mig just nu. Nej. Jag behöver en vision. Vision. Hur jävla stor ska man gropen bli? Alltså det ska vara en jävligt stor grop. Vad är det här för djur? Jag har en zombie. Med yxa på huvud. Oj. Ja, trästubbe. Oj. Okej, okay, så min vision är att man ska gå ner för en trappa och sen kommer man ner till en cirkelformad pedestal där man kan bygga sitt shit. Många jäkla zombies det var helt plötsligt. Ja. Okej, okay. Den börjar ta form. 1, 2. Bam. Så 1, 2. Nu går huggen i han går över trädplanteraren. Gör det. Det är ganska snyggt träslag. Ja. Det är väldigt ljust. Oh shit. Nej, jag förlorar min översikt. Så. Åh, det här ska bort. Jag gillar hur man hugger ner en träbit så faller allt annat i närheten. Ja, och det som är ännu bättre är att det tar lika lång tid att mina det. Alltså, det tar ju längre tid att mina det nu än vad det... Ja. Mm. Men det är massa rötter kvar. Så jag vet inte riktigt om det växer tillbaka sen. Nej, det tror jag inte. Ursäkta. Du kan väl ta roten ur. Ha. Nej. Men Simon, vi måste sluta den där skämten. Vi kommer förlora alla våra prenumeranter om du fortsätter sådär. Ja, okej. Roten ur. Ja. Jag fick ett sånt i huvudet. Ja. Snap. Tappade han huvudet? Ha. Okej, förlåt. Jag tittar på. Titta vad snygg han är. Oh, jäklar, nu har du ett ansikte i det här. Ja, tack Simon, tack. Varsågod. Jag har faktiskt ett ansikte i verkligheten. Det är bara att ingen kommer någonsin att se det. Aha. Tack. Ja, inte ens du. Oj. Kommer att riva av mig i morgon. Tar du lugnt, Dennis? Nej, aldrig i livet. Finns det något coolt som man kan göra? Nej. Ja. Vill du ha en sån då? Kiss. Jag behöver mat. Jag kan inte äta så här sommarkött. Aj. Dyrt.
kostar 4 iron. Du, ska jag göra sån här, ska jag göra såna båthus som jag har industrial craft sakerna i? Ja. Oh. Det där var fancy. Jag ser någon sån här röd wisp här. Ja. Ska jag dela den? Gör det. Oh, jäklar. Okej, det där. Nej. I'm out. Simon, tror du säger... Vad är det någonstans? Ja, där är den. I'm out. Han följer dig. Oh shit. Jag tror en lång tank inte träffa. Ja, oh, där dog han. Ja, oh, titta, det blev en wisp. Åh, oh, nej, jag är en wisp. Jag kan inte simma. Jag kan flyga. Oh, nej, det ska vi inte göra. Det ska vi inte göra. Det är för OP. Too OP. Kolla det här blocket. To be Duran. Snyggt. Tack. Snyggt. Kan jag slab så då? It's the power of chisel. Ja, det kan man. Jag ser fortfarande inte en vision förutom att det är någorlunda runt. Men, ja, ta det lugnt. Ta det lugnt. Jag fortsätter jobba då. Ja, det ska jag. Så kan jag göra så här. Nej, jag kan inte. Ja. Men nu är frågan. Kan jag göra så här? Okej, så ska vi bygga en båt. Ett båt. Är det en jag båthus kan... eller ett båthus? En båthus tycker jag. Nej, jag tycker ett båthus. Okej. Det är omröstning i kommentarerna. Är det en båthus eller ett båthus? Ja, shit. Ja, men börja bygga du någonting också. Det känns som att... Ja, jag ska bygga ett båthus. Ja, gör det. Okej. Det blir mer sådana här blocks. Oops, det var många blocks. Fast jag högg väl en jävla massa trä. Gjorde du det? Ja, det gjorde du. Ja, men tiden tar du. Va? Det är så mycket grejer. Vad sa du precis? Mitt inventory. Ja. Oh. Shit. Så. Jag vet inte. Båthus kanske blir för litet. Jag är inte bra på att bygga båtar i det här spelet heller. Oj. Nej, jag tror att industrial craft kräver ett vanligt hus. Ja, egentligen. Det är ju ganska stort det. Ja. Ja, jag älskar den här man. Man måste hitta ett bra ställe att bygga på. Ja. För liksom, du tog upp den bästa platsen nu. Nej, du ska göra ditt sak, din sak som jag inte ens förstår vad det ska vara. Nej, eller hur? Ja, jag kan bygga in det i någon kulla eller något sånt. Ja, du ser. Use your fantasy. Som jag inte har. Du kan ju beskriva lite vad du håller på med sen som bygger så... Ja, här tänker jag en stor jävla grej som ska göra en jävla massa grejer. Och så ska det hända en massa kula grejer medan man gör de här kula grejerna. Ja, jag förstod det väldigt mycket av. Kan du förklara mig? Oh, järn! Du, fattelapp. Försvinn. Okej. Okay. Det här är hommage till våra tredje avsnitt någonsin. Av Minecraft på den här kanalen någonsin. Ja. Oh, järn! Oh, järn! Yeah. Oh, järn! Yeah. Det är det enda vi sa det avsnittet. Goda tider. Nej, det var dåliga videor. Jaha. Eller var det? Eller var det? Actually... Vet inte jag ska bygga huset. Nej. Behöver du hjälp med någon? Alltså jag behöver inte hjälp med någon.
Nej. Själviska människa. Va? Är jag snäll som låter liksom jag tar från ansvaret för att bygga det? Nej, men jag erbjuder min hjälp och så ja, otacksam eller vad tror du? Och så säger du nej. Okej. Okay. Lämna dig, bygga eget hus. Jag lämnar. Egen by. Går i krig mot dig. Så kan jag inte göra. Forever alone. Vad gör du? Nu är du tillbaka, ska du bygga ditt hus där borta. Vart? Ja, jag bygger ovanpå din lilla grop. Nej, alltså har du gjort någonting i den här episoden? Nej, jag har bara inte klagat. Nej, jag märker väl det, ja. Jag tar och fyller igen den här sjön så får du till plats att bygga på. Ursäkta. Ja, ni hörde mig. Jag ska täppa igen en sjö. Okej, vad är min bok? What are you gonna do about it? Huh? Nothing. That's right. Yeah. Smälter i tank, ni ger sådana, en combination of... What is that? Oh my god. Aha. Vad hände? Det var ganska simpelt att bygga. Det behöver natt igen. Det känns som att tiden går så jävla snabbt. Ja, det känns som att dygnen går lite snabbare i det här universumet. Ja. Som ja. Smältery drain. Bam. Jag tycker vi går och lägger oss. Jag håller med. Så att vi inte får några otrevliga överraskningar. Kom igen, Simon. Ah, shit. Det är fortfarande sombehövet på dig. Sov. Ja, det enda som står i chatten är att jag har varit det där med män. Ja. Professionellt. Yes. Vilke? Okej, vad är mitt... Ah, zombie. Dö. Critical. Okej, var det något mer man behövde? Vad är det här för någonting? Shared glass, shared window. Ah, sådana där kanske. Tre sådana gör vi. 1, 2, 3. Bam. Sen bish. Hur många mer behöver vi? Ja. Hur gjorde man sådana där? Va? Ingenting. Jag hörde inget. Nej. Så, nej. Oh, den här behöver jag också göra. Aj. Det blir dyrt det här. Boom. Har inte tillräckligt plats. Inlås i inventaros. Mer gravel. Har du gravel? Nej, jag kan inte säga att jag har något. Kan inte säga att jag inte tagit något då. Scheiss. Så det är så många, vi är oorganiserat här inne. Det är inte mitt problem. inte än så länge. Oh, vänta, här kanske. Gravel. Nej. Vadå, jag min minimum stone. Kanske kan göra gravel. Ska jag göra någon trä eller ska jag göra någon blandning av sten eller trä? My god, vad mycket grejer jag har. Simon, jag behöver lite input. Ja, ska jag göra någon trä eller blandning av sten eller trä? Blandning. Man ska aldrig göra något ett hus av ett material. Det är det vi har gjort här. Nej. Alltså det här är trä i olika former så det är fint. Ja. Det måste smälta till sten. Alltså, lämnade min jäkla minion stone. Jesus. Okej, gravel. Sackhavle. Gravel, dirt. Perfekt. Jag måste dirt. Vi har inte så mycket cobblestone om jag tänker efter. Nej, det är för att jag har använt allting för det. Du vet det här materialet som jag bygger med? Ja. Det är cobblestone. Ah. Jag har bara gjort om texturen på den med min kissel. Okej. Okay. Scheiße. Jag vet, jag kommer när man gräver trä. Ja. Det var en bra idé. Ja. Vad får jag allt ifrån? Jag vet inte. Nej. Inte samma ställe som du får dina dåliga idéer. Tack. Skämt och bara. Ja, hoppas jag. Nu tar jag ut din sten från den här äkla. Men jag håller på med alltså, den. Ja, men du använder båda. Jag kan ta en av dem. Ja. Okej, fortsätt. Den här grejen.
Nu ska ni få se. Åh oh, nej, en angry zombie. En angry zombie, en angry zombie här. Jag kommer nyss på. De var angry zombies så mycket långsammare än vad de brukade vara. Alltså. Ja. Skönt. Så ja. Jag fortsätter väl att passera. Nej. Du kommer väl ihåg att jag frågade dig vad du tänkte göra under lovet, men nej. Så ja, du frågar väl inte mig. Vad ska du göra under lovet då? Ja, men tack för att du frågar, Simon. Jag har tänkt att flyga lite flygplan under lovet. Ja, du har ditt lilla flygplanscert snart, va? Ja, det hoppas jag. Det är också en sån här sak man sa under första Minecraft-serien att man skulle... Så för 2 år senare har man fortfarande inte blivit klar. Nej, det tar väl en stund att bli flygare. Nej, det behöver egentligen ta mer än ett halvår, men... Ja. Ja, det går som det går. Ja. Så att du håller på med någonting här, ja? Ja. Det ser jag, någonting. Oh, nej. Simon. Oh, shit. Ja, men... Kan få det där? Aldrig. Alltså, oh. Det där är fint träd. Om du skulle jag kunna få typ 8 stycken sådana. Jag kan växa fler. Tack. Oh. De förstör ju sand, så man förlorar en massa sand. Förstör sand? Ja. Okej. Okay. När man växer man alltså. Jaha. Alltså rötterna tar upp områden som brukade vara sand. Okej. Okay. Och där, bra. Är inte det. Träd. Bam. Sticks. Bam. Mer sticks. Bam. Ännu mer sticks, tusen. Mer. Där har vi exakt 64. Shop. Så ja. Alltså det här var faktiskt enformigt. Vad då för något? Färgen. Jag vet vad jag gör. Men... Dirt. Det här avsnittet får jag bli till nu, Simon, så du vet vad det betyder. Ja. Vi måste säga hej då. Hej. Vänta. Jaha. Tänkte precis säga hej då. Ja. Men, men som vanligt vet ni att lite feedback är alltid trevligt. Ja. Så lämnar det där nere bland kommentarerna. Exakt. Så vi syns väl nästa gång. Ja. Hej då. Hej då. Thank you.